Vad gör du nu David? Preppar? Jag har ju lärt sig det, att det gäller att ta bort skyddet på vinschen. Då sätter man sig inte på en gång i alla fall. Nej. Ja, vi får väl se. Det är ju lite fuktigt idag, så det finns väl möjlighet att den kan behöva användas. Ja, jag tror faktiskt det också. Det är offroad-väder idag. Vår vän Viktor, om han är på ingående så då har vi gott om vinschkapacitet med oss. Just det. Men det brukar ju lösa sig. Det gör det. Kom an! Hej! God morgon! Oj! Bort! Visst du. Värsting! Värsting! God morgon! Oj! Du har folk med också. Jajamän. Alltid. Tjena grabbar! Ja! Hej! Välkomna! Tack. Det var ju trevligt att komma ut ur garaget lite och kolla hur de riktiga grabbarna. Ja, det ska bara till ett litet tandspolebyte här så kanske vi kommer iväg. Ja. Han som har haft bilen inne på torkning i verkstaden och välservat som han sa något om. Eller var det bara önsketänkande? Ni kör lätt på. Vad gör vi? Ja, det är... Jag sätter bara dit motorluften. Ja. Luktar ganska mycket soppa här ute. Nej, det är bara en illusion. Har ni lagat? Byt tändspol. Bara sådär. Ja, fy fan. Det är snabbt gjort. Skogsmäck. Anders är ju fordonselev. Du är fordonsproffs. Nej. Chefsmekaniker. Ja, sen har det börjat fukta från den. Så det har börjat droppa vad det nu är i den. Reservdelar, det är bra att ha. Ja, men vi drar då. Ja, vi provar igen. Oj. Stå och luta lite där David. Vi hade ju ut det. Det var inga problem. Snyggt Stefan.
Fan, han har en våldsam morfar idag. Inga problem det här. Hopp. Kommer jag stör? Kommer här och ställer till det. Ja, fan. Tappa koncentrationen. Bra jobbat, Svedis. Det är sånt där man brukar klippa bort. Fan, var det för långt? Det är halt eller något, skyller vi på.
herregud. Fy fan vad där det var och tippa där, David. Helvete. Ja, jag kände det. Det var släppa efter där så att det inte fick ge med sig. Fy fan. Oj. Mitt hjärta stannade en stund där. Farfars också. Jag höll på att kasta mig baklänges. Nu är det Jimpas du. Bra Jimpa. Nu kommer Svedis. Jävligt dumt och fint Svedis, fint. Stefans du. Det är vi som filmar. Det måste ju vara någon som håller ordning på det här. Bra kört grabbar. Bilarna är alltid snabbast. Svedis har trubbel. Det går tungt. Det låter som det är en karanknut som är rökt eller? Eller är det en broms som låter? Schysst blinka. Han har en kattunge i bakbromsen. Och bromströmmar. Se åt han att gå fram längre. Svedis kör fram längre, annars så blir alla stopp här.
backa lite, ta lite sats så kommer du upp då. Jävligt snyggt, Stefan. Det är halkigt då. Jävligt bra, Stefan. Bra blött idag, David. Det är lite fuktigt. Det är ju, man ser på alla vattenpölar, det är ju små bäckar som rinner överallt. Precis. Det är sjukt. Nu kommer Jimpa här. Ja. Du är en tjurig på dig. Om någonting är det. Hur fan, skogens guld. Vad är det idag? 14 december. Nej! Lägg om rakt. Där har den. Snyggt. Nej, men det har blivit mycket hålare här tror jag. Ja, någonting Nu har det blivit lite uppkört. Något skit är det. Något skit är det. Skyller på bilen. Ja. Snyggt.
Sen lämnar vi Viktor i en kvart. Så hittar man honom så här. Lutar ganska bra. Ska du prova Swedish? Ja, vi rullar väl vidare då. Åker vi upp på där? Jaså? Lite grann i alla fall. Till Björkträsket? Skulle ju nästan kunna rota oss lite i det. Ja, Storträsket alltså. Vi har ju tid idag. Ja, Men vi kan ju börja här efter borta. lunch. Ja, tack. Ja, tack. Men vi tar lilla Björkträsket först då. Ja, men lilla pölen här borta. Ja, Ja. men vänta på mig där borta då. Jajamän. Så jag hinner vara med här och dokumentera. Ja, jag tar på mig vadarstövlarna så åker vi. Ja, perfekt. Sjukt mycket vatten. Stefan är också sugen. David bada. Åh, vänta. Jag kör igen, David. Det blir bra på film. Woo!
bilen efter vattenbadet. Torkarna tar ju grymt bra. Men nej, det är roligt. Det är grymt kul. Vi rullar på. Det blir kallt. Det blir kallt. Det skulle tydligen provas. Svedis hål. Ska bara kolla vattendjupet. Det kan gå bra. Nej, men klara allt. Det är bra djup. Fruktansvärt. Fruktansvärt. Propeller fram. Det är vatten under huvudet. Ja. Då är lådan. Det är dig. Vart är ren och fin. Grabbar, klockan är drygt 1 nu. Ska vi rulla tillbaka så vi hinner få oss lite lunch? Det var tanken, tyckte jag. Ja, det var vi kör nu. Ja, Mickan kan han. Oj, oj, oj. Nej, det ska jag veta. I styrda maskiner. Vi gör inte moderna. Typ 5. Lösa problem. Allt och här är det. Bolaget är ju en viss gratisutbildning. Tackar. Vad erbjuds då? På både och. I samma kopp. Ja, det också. Kaffe med russin om man hade provat. Så när man gör något projekt så är du nöjd med finporslinen, Viktor? Jajamän. På den igen bara. Ja. Lunch avklarad. Dags att starta upp maskinen igen. Kom igen.
Halvglad. Ja. Fan. Jag ska göra någonting. Visst startmotor. Men Jag slog in på Arnold också. Eller vad är det du köpte? vad har jag för något? Startmotor. Jajamän. Förutom den på bilen. Ja. Jag satt komplett på motorn. Bra jobbat. Jag har nog haft någonting med papper i fickan. Vad tror ni? Kanske ett gammalt kvitto? Snöa lite. Ja, det var ett gammalt kvitto. Ja, vad fan, det är vinter. Ska vara vinter. Oj! Och nu kommer mogen! Det tyska monstret. Nej, Düsseldorf. Nej, vad fan. Jajamän. Sladdar ut. Krypväxeln i. Ja, vi får ut. Får väl se hur mycket mer det blir filmat. Det börjar bli mörkt här nu så. Annars ses vi en annan då. Ja, det blev inte så mycket filmat efter lunch. Det var mörkt och blött bara. Nu håller vi på att fylla luft i grejerna för hemfärd. David är redo. Nej, inte redo än. Inte redo. Snart tror jag. Skönt. Vad för roligt idag då? Ja, det var kul idag. Ja. Det blir helt skönt att komma hem och ta en varm dusch och kanske... Och kanske något starkt. Ja. Ja. Det är inte alls fel. Jag håller på att filma slut här vet du. Ja, men det måste man ju. Är det en början så måste det bli ett slut Ja också. men jag menar det. Ja. Hon har haft roligt Varför är idag alltid då? jag med i slut? För du gillar det, du är en jävla linslus. Ja, det gör linslusen. Blir det smuts på linsen, då är det nog jag. Linslus. Ska vi rulla hem gubben? Vi ska Ja, vi rulla måste hem. åka. Ska ni till Garran imorgon eller? Garran varje dag. Ja, Ikväll? Vi ska dit Ja, nu. vi ska dit nu. Det är därför Ni kör kvällspasset alltså? Ja, vi Ja, kör nu. skiftpass. Vi Fy skiftkör. fan. Det blir inte klart av sig själv va? Nej, vi skiftkör. Det är, Så bara, är det det. är jag och Micke som Så är det. kör morgonskiftet, lunchskiftet, middagsskiftet, nattskiftet. Ja. Det är vi. Alla skift. Ja. Det kan man säga. Ja. Ja men lycka till Och är då. Micke borta då är jag också borta. Ja. Ja men vi ses nästa gång då. Ja, det gör Jajamän. vi. Tack för idag. Hej på er. Tja. Hej. Vi ska gå nu.